Hej allihopa! Nu håller jag på att kavla ut pepparkaksdegen. En till. Hej! Jag håller på och bakar pepparkakor här inne. Jag har gjort det. Vänta! Egentligen kan man göra vilken figur som helst med lussebulledegen. Så man kan hitta på vad som helst. Det är ganska lätt att trycka ner formerna, men det är inte så lätt att få på dem på plåten i intakt, eller vad man ska säga. Det är riktigt svårt. Det går oftast av en arm eller en fot eller ett huvud. Så. Tagning 1. Jag bara tar bort lite så. Så fort allting slutar. Du står på spisen. Vi kör. Så nu hoppas jag verkligen att ni faktiskt testar och bakar egen pepparkaksdeg. För det var jätteenkelt och jätteroligt. Lycka till! Hej då!